en riktigt rekorddelig här. En som högst schangil och helt pålitlig är. Alltid snäll och fin och arbetsam för två. Och en fröjd att kika på. Då är väl inte jag den riktiga för dig. Som är så lat utav mig och så jämmerlig. Och aldrig kan man veta var jag håller hus. Och nyttjar sprit och tuggar snus. En annan sak som alltihopa krånglar till, det är ju detta att jag faktiskt inte vill. För även om jag ser att du är fin och grann, så vill jag hellre ha en man. En som är ganska ful och fattig som en lus, och älskar skratt och glam och trivs och leva bus. Och inte heller är hon särskilt klok och vis, och inte sexuell precis. Nej, det är ett elände. Men det tjänar inget till att diskutera smak. Den ena tar sig fram, den andra tar sig bak. Den ena tycker si, den andra tycker så. Sånt där är svårt att ändra på.